Jag tycker det. En lever där, ja. Pang pang. Oj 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 oj, tröster. Ja, okej okej. Pang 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 pang. Bra jobbat gubbar. Gick det bra? Bra jobbat. Tack. Bra jobbat. Jag har tappat min. Bra. Folk rakt framför mig. Han rör sig vänster, en person. Ensam. Han är kvar här, snyggt. Han är ute, han är ute! Yes, vad ska vi sikta på? För jag håller hela spanet här. Jag drar mig tillbaka någon meter här, Erik. Jag sitter fortfarande bredvid dig. Ta den här klippan här. Jag går ner hela vägen. Yes, det är folk på väg upp i samma höjd som er, men de är 30 meter ifrån er.
Korsningen. Sorry! Hop on that frag! Yeah? Yes, jag ser dem. Yes, en, båda två. Ja, det blir nog. Tänk om han har varit ensam röd, för fan vad roligt. Han har fått två röda från det huset. Vi hittar inte den sista, så... Vi har två röda från det huset. Okej, bra. Det är bara ett...